Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. Efter strykningar, 10 ekipage bakom bilen. Lopp 8, 1640 meter, 100 meter kvar till start. Öppnar snabbt, det gör 5 Kurt Cobain, invändig 2 Timothy Journey. Galopp då för 2 Timothy Journey, 5 Kurt Cobain. Med en lucka till 6 Spith & Frizzle, där bakom 1 Limes Ultra, 3 BWL Fighter. Främst 5 Kurt Cobain, 6 Spith & Frizzle. Där... Diskvalificerad nummer 2, Timothy Journey, Jorma Kontio. 5 Kurt Cobain med 3 BWL Fighter utvändigt, 500 km, tiden 14,0. 9 Gladiator of Gold utvändigt som 2, 3 på innan 1 Limus Ultra, 3 ytter 10 Bourbon Rain, följs av 11 Moving Dream, invändigt läge för 7 Misty or CG. Avslutar gör 12 BBS Hampel. 5 Kurt Cobain för i ryggen varande 6 Spith & Frizzle. 3 BWL Fighter utvändigt längre ner i andra spår, 9 Gladiator of Gold, 10 Bourbon Rain. Med 5 Kurt Cobain främst, 1000 meter, kilometertiden 15,8. Mindre än 600 meter till mål, Kurt Cobain utvändigt 3 BWL Fighter. I ledaryggen 6 Spith & Frizzle. Där i andra 9 Gladiator of Gold. 5 Kurt Cobain, 3 BWL Fighter, måhända i närkamp. Sida vid sida ur svängen, duon 5 Kurt Cobain, 3 BWL Fighter, 3 6 Spith & Frizzle. Den trion är en bit före de övriga vid upploppets början, på innen 5 Kurt Cobain. BWL Fighter försöker liksom 6 Spith & Frizzle längre ut i banan. 5 Kurt Cobain, 3 BWL Fighter längre ut, Spith & Frizzle. 3 hästar i bredden, sista biten. Detta är invändigt 5 Kurt Cobain, men det är hårt. Lopp 8, V55, V33, här segrade nummer 5 Kurt Cobain och Ulf Olsson, 2 nummer 6 Spith & Frizzle, 3 nummer 3 BWL Fighter, ordningsföljden 5, 6 och 3. Kurt Cobain är uppfödd av Helena Gunnarsson och Robert Larsson, ägs och tränas av Rut Dahlbäck. Ulf Olsson körde till segern, segertiden 14 och 3. Rut Dahlbäck, hon både tränar och äger Kurt Cobain. Ulf Olsson tar tredje raka som kuss. Kurt Cobain efter ledning från start till mål. Jag antar att det är Rut vid sidan om. Vi tar den
snack. Så svårt i mål var det egentligen? Ja, men det var vart det hornet till där. Kändes starten när han skulle galoppera och ja, lyckas hålla en trav där och sen kom jag tillbaka och vände de närmare sig vart bort. Det fortsatte med något bra. Ja, han sa att han skulle gå över passet. Men det som förstår var det så. Det var det också där han blev ändå. Ja, det var bra. Det var ju dit och så vidare. Sen vet man ju inte hur dags var det med det. Så att det var att köra till långfläcka. Jättesolv. Ja, tack. Rut, Dalbäck i Borlänge står det i programmet. Där uppe har vi kameran. Grattis! Tack så jättemycket. Kan du berätta historien om Kurt Cobain och varför du tränar och så? Ja, det har varit en andelshäst sedan han var liten och varit jätteduktig då. Men sen har han krånglat med operationer, knäna och lite överallt. Så fick han en böjsena när han var hos Jocke Elving och då ville andelarna hoppa av, ägarna, andelsägarna. Så då köpte vi igen. Ingen start under fjolåret ser jag. Nej, han vilade hela förra året. Hur länge har du haft honom? I december var det ett år och ett och ett halvt år. Mm. Hur har vägen hit till vinnarcirkeln varit? Ja, den har varit krokig, gått långsamt och ja, jobbat hårt. Har du fler hästar i stallet? Jag har en treåring, ett kallblod och hans mamma som är dräktig och sen ett varmblod som också är dräktig. Vad gör du annars när du inte tränar häst? Jag är pensionär och jobbar lite på restaurang. Har man alltid i världen då med hästarna? Ja, det har man. Det här känns skönt va? Ja, det är helt super. Det är ett stort grattis till min sambo som kör Kurta till vardags. Stort, stort grattis. Tack, tack. Grattis. Rut Dahlbäck har tränat sista vinnaren här denna tisdags eftermiddag. Josefina, din tur. Vinnaroddset på Kurt Cobain 7,71. Platserna Kurt Cobain 2,21. Spit and Frizzle 3,81. BVL Fighter 1,47.